Nu kommer jag att säga saker. Att har ni är också hemma. Det är nu idag mellan 11 och 2. Nu är det snart 2, klockan 2 snart. Så ni hinner. Men de brukar ha sån här i Farsta. Och den heter Paprikaklubben. Så jag kommer skriva hemsidan om de har den. Här, eller ICA, så välkommen till höstens skördfest heter den. Hälsarefest. Den 30. Och det här är bara för barn. Ni vet det, bara för barn. Nog med det, nog med det. Nu ska vi se, nu har jag varit i på tidigare idag. I första. Och köp sån här. Nu är det snart Halloween. Det är 3 veckor kvar men. Den här kostar 60 spänn. På Tiger. Så den här har ni en. Olika saker. Pumpa. Man får den här. Du kan få en spindel. Du kan få. En häxa på fast. Fladdermus, spöke och halloweenpumpa. Så du kan få 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken olika en här. 6 stycken olika. Nu ska vi öppna och kolla. Och det är batteridriven också. Så det är 2 batterier, det är A-batterier. Så jag skriver upp det här nere sen. Så ser ut utan att någonting. Så. Och nog med det, nog med det. Här har vi också. Här har vi saker. Här. Den här kan spara sen. Återvinna. Jag kommer göra en film med återvinning. Jag kommer göra en annan film också som man kan köpa. Och återvinna saker man kan för att få mer miljövänliga saker och klimatsmarta saker. Oj, jag har inte klickat sönder. Så jag tar en sax och bara så här. Det ska gå sönder. Först kan jag tejpa sen. Bara. Oj. Här har vi saker. Här har vi spöke. Mö. Och då gör man så här bara. Så här. Va? Spöket här. Och sen kan man få vara en ficklampa. Och sen kan man ha. Mö. Spöket kommer. Ja, vi ska filma mörker också. Ja, jag kommer se på oss här. Så kommer jag snart igång igen. Ska vi se mörkt i mörkt rum? Och varför inte toaletten? Det är mörkt där. Så. Kommer vi in hit. Och nu kommer vi mörkt. Så jag tänder och sen släcker jag. Så. Jag kommer höja den här också så ni ser mig. Där. Så, nu kommer jag släcka. Och sen så. Inreda. Nej. Där.
Och sen så kommer jag så här. På den här. Vänta, får ni se. Vänta, så här. Det här är batteriet. Det är A-batteriet, 2A. Jag kommer skriva upp det här sen. Oj. Så här. Nu kommer jag att ta ut de här. Där kommer jag sätta de här på den här. Så får ni se vad det blir för märken. Det är 3 olika. Den här. Så, då börjar vi med spöket. Så, släcker vi. Kolla här. Kolla. Och då. Spöke. Tar vi fladdermus. Sen det här, på den här. Släcker vi. Och sen tänder jag. Kolla. Det är inte hemskt. Tänder vi igen. Och så byter vi till en annan. Då tar vi den här. Spindel. Sätter den så här. Så. Släcker vi. Tänder vi. Och kolla. Tänder vi igen. Så. Då har vi tagit spöket. Vi har tagit en sån här spindel, vi har tagit spöke och vi har tagit fladdermus. Nu kommer vi ta den här, en häxa som flyger. Ska vi se vad det blir med den här. Släcker jag. Tänder jag. Kolla. Tänder vi igen. Och då är häxan klar. Och då tar vi den sista. Och det är Halloween. Pumpan. Så. Släcker jag. Kolla. Och så tänder jag. Japp, men då går vi tillbaka. Och det är spökligt där igen. Så går vi tillbaka. Och jag tycker om att Halloween är bra. Gillar ni Halloween? Gillar ni att det spökar och spökligt? Spökligare vägen. Nu ska vi göra så. Ta på den här. Och. Oj. Sådär. Och det var kanske så här. Spökenas livande spökhöge. Livande spökhöge. Ja. Men den här. Kommer jag skriva här. Vad heter. Och vad den kostar. Och hemsidan också. Kommer jag skriva. Upp. Och nog med det.
Och sen köpte jag den här. Och det har inte här med Halloween att göra, det har med en hjärtasklubba. Köpte jag 10 kronor på Tiger. Sen köpte jag den här på Tiger. Det är halvsmak. Så ser den ut. Blending. Hallå. Och sen köpte jag den här. Halloweenpumpan. Den har kostat 10 kronor också på Tiger. Ja, det var allt för mig i den här filmen. Men igår så pysslade jag lite. Då gjorde jag den här. Och den fick på min YouTube-kanal just nu. Och ja, det är lätt att göra sådana här. Man kan göra även Halloween-saker. Jag kommer göra Halloween-saker. Jag gjorde en Halloween-sak redan förra året. Den här gjorde jag förra året. Det här är riktig Halloween. Så här ser Halloween ut. Och Halloween är orange. Med svart mun, svart näsa eller vad här. Och svarta ögon. Ja. Jag ska skriva hemsidan här. Den här har jag gjort själv. Men man kan köpa såna här olika såna här sorter. Man kan göra med runda såna här också. Du kan göra med flera såna här om man vill. Du kan göra en tavla med Halloween-saker, kan man tänka lite här. Halloween-saker. Den här är lätt att göra. Det är pärlplattor man behöver bara. Och så behöver vi pärlplats. Grej. Och lägga pärlorna på pärlplatta. Och sen stryker vi med strykjärn. Och sen så har vi fått en Halloween-pumpa. Du kan göra olika saker, du kan till och med göra en spindel. Du kan göra en häxa. Du kan göra en spöke. Du kan göra en fladdermus. Och så kan du göra en heroinpumpa. Så en, två, tre, fyra, fem stycken saker med den här. Kan du göra. Nog med det. Nu ikväll kommer jag göra en sak. Nu har jag plockat löv här ute för mig jag bor. Så jag kommer göra Halloween. Jag kommer göra lite höstpyssel senare idag. Men den här kommer på YouTube nu. Snart hoppas jag. Och då är det den sista i september 2023. Morgon är 1 oktober redan. Så nu närmar vi oss hösten. Och snart kommer vintern. Men dess tryck dem upp. Tror på det klockan. Prenumerera på min kanal. Och var rädd av varandra. Ta hand om varandra. Och var snälla mot varandra. Och en sak till. Ni är inte för gamla för att pyssla. Det är alla åldrar, som vuxen som barn. Här nu pappa, vill man inte för gammal på. Och sån här, vill man inte för gammal på. Den här kan man ju pyssla och så kan man göra det bort. Någon man flickvän eller någon pojkvän eller vad man har. Eller någon mamma eller pappa eller mormor, morfar eller farmor, farfar. Japp, med det så. Tyck, tumme upp, tog på den. Prenumerera på min kanal. Och sen kommer jag faktiskt nu kommer jag göra några höstpyssel. Jag vet inte hur många det kommer bli. Men jag vill säga, nu kommer den första delen om ikväll, inte just nu. Men till dess så hoppas jag att ni har haft det bra under den här tiden. Det var så konstigt, men under den här ja, Halloween och andra saker som jag köpt på Tiger. Den här
Han har kjøpt tiger. Den kjøpt tiger. De her tre er kjøpt tiger. Ja. Og ja, takk for meg. Ha en bra dag. Og til dess, ha nu en bra eftermiddag og en bra lørdag. Så ses vi snart. Nu ska vi se här.